Piratkyrkan kommer bli en fantastiskt bra konferens, eller ett bra samtal skulle jag säga. Jag gillar egentligen inte ordet konferens, även om det betyder komma samman och prata. Det gillar jag, men just ordet är så laddat med en massa andra saker på svenska. Jag ser fram emot jättemånga bra samtal om hur vi hanterar att vi faktiskt är olika. Och att varje samtal måste inte sluta i. Och så här kommer vi överens. Så här blir vi liksom lika till sist. Så. Utan när det får vara liksom en happy ending, att vi inte kommer överens. Och det är liksom okej. Det skulle jag tycka var jättehäftigt. Sen längtar jag efter att få höra en massa väldigt visa människor på den här konferensen. Så. Så det är väl sånt som jag ser fram emot. Och så ser jag fram emot mycket mer kaffe och större. Kan vi få hinkar med latte på piratkyrkan? Så kommer jag att